Kan du kort kommentera det tredje kvartalet? Tredje kvartalet är ju i normalfallet ett ganska lugnt kvartal med sommarmånaderna. Men vi gör det bra. Vi fortsätter att ha god kostnadskontroll, fokus på våra marginaler. Vi ser en acceleration i SAS-transformeringen som motverkar vår ambition om att stärka marginalerna. Men både på, både på lång sikt och även på lite kortare sikt så är det ju väldigt bra för oss att få en större portion repetitiva intäkter. Det är helt i linje med hur vi vill bedriva vår verksamhet. Så Det är mycket gynnsamt och ett bra kvartal tycker jag. Transformeringen till molnbaserad licensförsäljning ser ut att accelerera. Delar du den bilden och hur påverkar det i så fall Formpipe? Absolut delar jag den bilden. Det, det händer på riktigt Man har pratat software as a service i, ja, så länge jag hållit på med, med, med Formpipe och vi började sälja våra första molntjänster ja, 2003-2004. Men nu händer det på riktigt. Eh, vi ser det framförallt på Lazenet går det oerhört kraftigt. Vi hade i stort sett inga molnaffärer förra året 2016. I år så har det ökat från att vara 20% av affärerna i Q1 till lite mer än 20% i Q2 till nu över 50% i Q3. Pratar vi med vårt partnerled, eh, stora internationella ERP integratörer som, som jobbar nära Microsoft, så bedömer de att eh, andra halvår 2018 då är 95% av deras försäljning eh, molntjänster. Eh, och vi eh, Det här lider ju perfekt med vår strategi och hur Lacenet är positionerat eh, mot Dynamics och Microsoft-sviten. Så att det här kommer ju i samma ratio som det blir för dem kommer det vara för oss. Eh, så, så det ser vi och det är bara bra för oss. För vilka produkter har transformeringen kommit längst? Alltså, Lacenet som sagt har kommit längst men, men det här är ju en trend som som vi upplever att man har pratat om det här i decennium eller så eller ännu längre men nu händer det på riktigt och framförallt vi är Microsoft nära på många andra produkter. Vi har Long Term Market som i som stort sett hack i häl på Lazynet i den här transformeringen. Eh, andra produkter så ser vi också efterfrågan öka men inte riktigt lika kraftigt paradigmskifte och kanske aldrig blir 100 procent, men det kommer att fortsätta påverka oss över lång tid framöver på ett positivt sätt. Absolut. Ny flagga i rapporten för tuffa jämförelsesiffror i Q4 till följd av Stockholmsavtalet. Kan du ge en kort uppdatering kring projektet? Projektet går bra. Piloterna är i drift, fungerar bra. Kluster 1 är under införande och kluster 2 är i planeringsfasen och kommer snart rulla igång även det den projektet. Så allting är riktigt bra med Stockholm. Flaggningen i rapporten, eller vad man nu ska kalla det för, har att göra med dels den engångslicens som var, som var ganska stor i Q4 föregående år på Stockholm. Men framförallt också den transformering till SAS vi pratar om. Lacenet är en viktig del av vår licensförsäljning. Och om vi nu ser att över 50 kanske 70-80 av affärerna genomförs som SAS-tjänst så bidrar det också till tuffa utmaningar i att nå samma marginal som föregående år. Så det är det vi avser med att det är en utmanande jämförelsetal. Långsiktigt så driver vi hårt på att fortsätta god kostnadskontroll och att vi ska egentligen inte behöva ta på oss mer kostnader för att fortsätta växa med tillväxten i repetitiva intäkter. Vilket gör att den tillväxten kommer leda till bättre marginaler långsiktigt, kvartal för kvartal, även framöver.